något av det absolut trevligaste med Stockholm, det är att det är vatten överallt. Och man på liksom SL-kortet, jag vet inte, ingen som har ett kort nu, men på SL-biljetten så kan man åka båt. Sista den här gamla tunnelbanevagnarna, ja. De går idag. Visst är det lite sorgligt då? Nej, de är buddliga, är de inte det? Åh, gud vad varmt det var här. Har ni en säng här också? Ja. Men sova när man kör. Ja, gör du det ofta? Hur styr man egentligen? Ja, det är joystick. En liten joystick här. Det är alltid joystick. Ah, det är alltid alla stora rattar. Det är den där grejen liksom. Ja, det är en. Det är inte klokt. Här har du bopropeller. Spontant folk kan bli så här sura över att man åker tunnelbana och så här buss. Men, ja. Men ingen blir sur för att riktigt båten är försenad, eller? Ja, jag vet inte. Jag brukar inte vara sen, så jag vet inte. Gud, jag har så självförtroende. Får man snor lite kaffe av er? Ja, det är gammalt, men du får gärna ta. Ja. Många är nog lite mer glada och gott humör och... tycker det är okej, tror jag, båten kanske kan vara någon minut sen så där ibland. Har du kaptenskaffe här? Åh, gammalt. Jävlar! Gammalt kaptenskaffe! Just det. Gud, det var starkt, starkt som fan och lite mjölkigt. Så. Du brygger nog det starkaste kaffet här i Stockholm. Det var faktiskt jävligt starkt. Nästa brygga, Allmänna gränd. Håll in nu. Nästa brygga, Allmänna gränd. Perfekt. Pojkdröm! Fan vad mysigt. Det är ju så när vi kör. Så försöker man optimera körningen hela tiden. Så att man lägger sig snett på bryggan så att man ligger i färdriktningen. Så man kan snabbt komma iväg. Bara backa extremt kort och så bara sutt iväg. Då sparar man kanske en halv minut per brygga. På 10 bryggor är det 5 minuter. Och då kan man köra jättemycket långsammare och spara massor. För att effekt, eller förbrukningen går ju som en banan så här, bandyklubba. Jag hade en annan båt förut, en mellan 8,5 och 10 knop så dubblades förbrukningen. Tack så mycket för titeln. Ja, men tack själv. Ha det gött. Hej då. Hej då. Det här ska liksom inte bli någon båtfilm på något vis, utan tvärtom, det kan bli en underjord här på tunnelbanan. Idag är nämligen den sista dagen som de här gamla tågen, de kallas för CX-vagnarna. Det är sista dagen de går i Stockholm. Problemet är bara att jag har absolut ingen aning om vart den går. Jag vet att den går på den röda. Jag ringde SLs presstjänst igår och de vill inte berätta av säkerhetsskäl mellan vilka stationer den går. Jag vet bara att den går mellan 12:30 och 6 idag. Någonstans på den röda. Men var? Sätt igång nu, så är kameran, ska ni se. Wow! Fan, så vilken, har du byggt det själv? Ja. Jag skäms ju med min kamera liksom, va? Ja, den där mikrofonen är inte jättebra. Nej, du gillar att vi är mikrofon, okej. Okay. Den var ny. Ja, vi är två här som jagar gamla, ja, vad heter de, CX-vagnarna? Ja, precis. Ja, vad heter du? Victor. Glenn heter jag, tjena, hej. Ja, tjena. Kom igen, här då, här kommer en ny. De ser rätt futuristiska ut. Men det är lite synd att de gamla försvinner. Den var ny. Det är lite trainspotting det här ju. Jag får ändå lite puls utav det. Det är lite spännande att stå och vänta på ett tåg. Knäppara, det har jag aldrig känt i mitt liv. Det känns lite spännande att stå och vänta på ett tåg, eller hur? Ja. Va? Jag har aldrig känt den känslan för. Ni står också och väntar här? Ja. Men det kommer väl snart då, tänker jag, eller? Jag vet ingenting om det. Nej. Hur tid de har satt in det på. Hur länge har ni väntat? 2,5 timme. 2,5 timme? Från 12:30 skulle den gått. Så att, ja. Så är de ute på linjen. Ute på linjen någonstans, ja. Ja. Det är ju sista chansen. Kommer du sakna den? Det vet jag inte om jag kan säga, men... Victor, du kan alltså lyssna dig till vilket tåg som kommer? Ja. Så du sa... de här är ju lätt att höra skillnad. Jag hörde ju skillnad på mellan C6 och C14 också. Den är ju lite mer subtil. Okay. Det här är ju frekvensomriktarna för motorerna. Det var ju väldigt tydligt. Nu har vi lokaliserat den. Den är alltså vid Norsborg och vi är vid Östermalmstorg. Vilket betyder att den är helt fel. Så vi ska åka och möta den istället. Kanske vi... Jag vet inte var någonstans vi ska åka.
är vid Liljeholmen här. Det känns lite sorgligt att se folk som hoppar på de här nya tågen. Och de går miste om. De går, liksom, sista turen sker ju här alldeles snart. Så hoppar de på ett sånt här tåg. Ja. Följer live för att hoppas på att hinna med. Vilket jag var lite orolig över det innan. För jag hörde att det skulle vara runt 12. Kommer du sakna C14 tåget? Ja, de har ändå mycket minnen bakom sig. Hjärtat pumpade redan i morse liksom. Den kommer där tror du? Ja, för den är Ropsten om 5 minuter och den här är Mörby om 2 tror jag. Han som spelar satt kanske inte ens med på listan. Ja, jo det är sant. Kan det vara den som rullar in där? Det är Det är på. Känns det rätt tragiskt, alltså de här vagnarna är ju alltså riktiga så här stålvagnar, alltså de klarar sig allt utan några problem. Det är ju knökfullt här idag, minst sagt. Det är många som vill åka med, för att många kanske, de flesta verkar nog vara ganska medvetna om vad de sitter på. Det man kan säga om de här vagnarna är att de är ju betydligt mer högljudda än de nya. Det finns en skärm i det också, tycker jag. Vi har ju liksom... Wow! Det är mitt bästa. Du är klädd till konduktör. Ja, precis. Ni båda älskar tåg, känner jag. Ja, det gör vi. Hur känner ni nu då? Ja. Det känns lite så sorgligt eftersom, men vi är ändå så här glada över att kunna, så här, kunna få åka på den sista gången. Hur känner du? Ja, jag är väldigt glad, men det är fortfarande synd att de skrotas. De är ju rysligt högljudda, tycker ni inte de har? Jo, de är ju högljudda, men det är ju fortfarande skönt att åka, fast man blir döv. Hur känns det då? Ja, det är blandade känslor och samtidigt väldigt roligt. Spelar du för YouTube eller liknande? Ja, YouTube, ja. Du kan söka på Glenn Lindberg, då kommer du hitta. Okej, okay, jag ska... Följ Glenn Lindberg, det borde du också göra. Hallå, hallå, spring! Alex! Alex! Det är bra. Jag var bra, jag var bra. Jag kan. Så jag är fotat vid Fittja idag. Väldigt snyggt. Men du har en ambition att se det. Du ska försöka ta bilder vid varenda station. Idag? Ja. Det kommer inte gå. Jo, det kommer gå. Det kommer väl inte gå? Jo, Liljeholmen är... Du är ju på tåget nu, det kommer inte gå. Ja, men jag kan försöka i alla fall. Han är en man of iron will. Han kommer lyckas med det han vill göra. Ja, det kommer jag göra. Ja, vad fint. Ja. Jag önskar dig all lycka. Ja. Vad heter de tågen? De gamla pendeltågen, ja. Som kom från Tyskland. Ja. X420. Ja, det är svenska lite. Inte favoriter hos er? Nej, den var hårda som... Jag har bara åkt den en gång. Ja, säg, du får säga vad du... Du får svära på YouTube. Ja, hårda som... Hårda som... Du ska prata med min man. Han svor varenda mening. Alltså. Fy fan.
Där blev det tyst.